De kommer samla in det. De har ju uppmanat oss att samla in. De redan kämpar. De som redan måste äta nudlar. Vi tycker inte att de ska behöva äta nudlar i större utsträckning. Vi är trötta på nudlar liksom. Vi säger också att om det blir en socialdemokratisk regering i höst så kommer vi inte sänka något studiemedel. Vi kommer att utöka antalet studieplatser. Vi kommer också öka antalet timmar som är lärarledda. För vi känner att vi vill satsa på att flera ska kunna studera på högskola och kunna göra det på ett väldigt bra sätt. Och det man märker är att det är så stort missnöje med det här. Ja. Och vi tror liksom att har Moderaterna verkligen insett effekterna av det här liksom, förslaget? Liksom, är de så dumma om man får uttrycka sig rent krasst? Liksom? För att det är ett stort missnöje. De slår på en ganska stor grupp. För jag menar, det här valet som kommer ju ha väldigt många förstagångsväljare. Ja. Som är i åldern liksom, studenter. Och det slår ju mot dem. Ja, det här är Johnny Gahn, så han är kommunalråd i Falun. Stämmer? Japp, och idag befinner vi oss på högskolan. Ja, i just Falun. Det är så att SSU-studenterna har en liten manifestation här idag. Kan du berätta vad du gör här och varför SSU-studenterna har den här manifestationen? Brukar hänga på SSU och S-studenterna när de gör sådana här grejer uppe på högskolan. Dels Falun är ju en stor studentstad, men när det kommer sådana här förslag om att sänka studiebidraget och istället att man ska tvingas låna mer pengar, så tycker jag att det är ett konstigt förslag att man egentligen tar från en grupp som har väldigt tufft ekonomiskt. Så för mig var det självklart att säga att jag hänger på idag, jag är med en stund här. Du har ett litet paket där, vad är det för någonting? Ja, precis. Det är ett nudelpaket. Och det är väl liksom klassikern eller bilden av studenten som käkar nudlar eller makaroner med ketchup. Och vi är ju rädda för att när studiebidraget sänks så kommer man tvingas till ett ännu mer påverkt liv. Då. Så vi delar ut nudelpaket här som lite symbol. Och sen information också om att vi tycker att det här är fel. Och Stefan Löfven har ju gått ut idag då och sagt att med en S-regering så kommer inte bidraget att sänkas, utan man kommer att ha kvar det som det ser ut idag.